fucking sorglig historia. Ska du verkligen lämna mig här när jag precis har fått cancer? Jag är ledsen. Jag måste iväg. Men du är med mig i hjärtat, älsklingen. Om du lämnar mig dödar jag dig. Nej, snälla. Jo. Inte om jag hinner före. Den stackars tjejen springer hem och tar en smörkniv ur lådan. När hon upptäcker att det är en smörkniv, så hon tar en vanlig kniv och ska precis till att skära sig när en man som ser dramat utanför fönstret springer in i lägenheten. Döda i dig. Jo, jag måste annars döda min kille mig. Snälla. Massa kommer sakna dig, sötnos. Okej då. I det här fallet ska du agera som byggarbetaren som tog allt på största allvar och förhindrade en allvarlig och tragisk död likt Romeo ur den boken.